Grenade. Fan vad kniv. Jag kan inte trycka på F. Ja, thanks. Sniper. Jag tog upp den här stor sniperbössan. Den som jävlar upp på taket som knivar med oss. Vad kör du då? Har du? Gjorde du det? Nej, jag fan gjorde det sådär. Hej Mikko. Var ska vi då? På andra sidan taket, det kan jobba. Landa precis. Tyra uppe. Ja, där jag ser dem. Gick den. Wow, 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 wow! Helikoptern, oh, helikoptern! En jävla... Jag landade med helikoptern och tog den med kniv. Morre, var det morre som landade? Jo, vad fint. Too fast. Hon är för långsam det här med kniven, hon kommer... Döma bort det här med counter-knife. Jon in eller var det morgon som va? Fan skriker du åt och så är det morgon. Jäven. Jaha. Thank you.
Åh nej, okej. Okay. Åh, oh, du körde en MacGyver där. Det var yes. Frankar, har du tagit fram de här battle packs? Nej, hur fick man fram dem? Oh. Det finns battle packs i menyn. Ja, ah, XP, bo. Det låter snabbt. Battle pack. Fångar vi dem. Jag öppnar upp allting sen. Får ju lite sikte. Coolt. Jag satte XP, bo 200. Rank 3. Bonus available. XP boost 200. En timme kvar. Fan, det här är snyggt. Inte med det här skitgrafiken. Jag ligger på... ja. 65. Nu är 38 här ute i skogen. Vad fan med någon sniper? Bara gav upp. Vi har lite ammo. Jag har blivit promoted. Jag har blivit promoted. Jag har blivit promoted. Vånar du på mig, Mika? Vad? Vånar du på mig? Snart, jag ska ta och... Åh, nu fick jag defibrillator. Defreb ska vi... Stå i vägen. Tack, hur fan jag hade det här. Objective Bravo neutralized. Enemy personal has been fired. North Gate Park. There's your medkit. Pick it up. Bravo is now armed. Oh, cool. Vi går den här, så kan vi dubba.
Det här kommer från C nu antar jag. Där var det. Nej. Wow. Kom. Ja, uppe. Det är Morris som har högst i rang och sade i gänget eller? Ja, ingen än. Ska jag bli att nu resa mig? Nej, han är inte... Hur får vi till det här med plan-grejen? Ingen aning. Måste man skapa en ny skvall inne i 43? Får det sluta ammo? Och vi hade ju en... Fanns jag till vänster. Wow, var den live den där jäveln? Uppe där till vänster, tror jag. We now control objective Charlie. Oh. Here's the man, pick it up. Det är fler gummor där uppe, tror jag. Ja, jag såg det. Kommer då. Ja. AN-94. Vars fan du hittade det där? Har du gjort det själv? Oh my god. Ja, oh, ganska roligt. Kolla på mig, Mika. Då kommer du dö, eller? Va? Ja. Det kommer med bil. Jo. Ska du köra? I will kill. Det är jävla sugga det här var. Ja. Åka längst bort. Ja. Wow. Oh, yo.
hoppa in det kvar så kör vi iväg. Det här känns ju som att köra en jävla... En suga. Jo, verkligen. Ja, nu fick jag en bronze battle pack. Oh, fan var den. Hur fan fort är den från? Lång. Där, sidan. Bakom oss. Jamen, fuck oss. Spåna på mig. Spåna på mig. Jajamän. Wow. Jag körde förbi dig. Jag skojar inte. Det där är så jävla fart också. Jag vill lika. Be advised, enemy missile inbound. I've been promoted. Fan, plockar man upp en annan kit då? Fan, vad fan, jag gubbar överallt. Den var så ofta ut. Säkert Peter.
Your team lost.